Meille vanhemmille ne omat koulumuistot on usein kovin kirkkaita. Ne on paljon mielessä ja ne tulee etenkin mieleen silloin, kun oma lapsi aloittaa koulun ja menee yläkoulun puolelle koko sen kouluuran ajan. Luulen, että monelle meistä tekee hyvää se, että me tullaan todella uusin ajatuksin ja avataan vähän korviamme ja silmiämme, kun tullaan siihen oman lapsen kouluun, siihen kouluarkeen. Ja myös niin, että koulu muistaa ja osaa kertoa meille tämän päivän vanhemmille, mitä kouluarki on ja mitä me vanhempina myös odotetaan siltä kouluarjelta. Mitä me odotetaan kodin ja koulun väliseltä viestinnältä, millä tavalla me luodaan yhteisiä pelisääntöjä, yhteisiä käytänteitä siihen, miten koti ja koulu toimii yhdessä. Ett bra sätt att bidra till trivseln är att man besöker skolan, man träffar de andra föräldrarna. Det är att man visar för sitt eget barn och andra barn att man tycker att skolan är viktig och man vill träffa de andra föräldrarna och man vill träffa sitt barns kamrater gör att det skapas en sån samhörighet, och när det finns en god samhörighet och när man känner varandra så skapas ett förtroende, och det här förtroende gör att barnen får jobba i lugn och ro i skolan, mobbningen minskar och man känner att det här är en trygg och bra plats och att det finns många vuxna som bryr sig om mig och mina klasskamrater. Ibland så sker lärarbyten, men föräldrarna består. Att om föräldrarna och barnen känner varandra så bidrar man till en sån trygghetskänsla som gör att allt i skolan blir mycket lättare. Tämän päivän vanhemmille on joskus ehkä vähän vaikeakin hoksata se, että me ollaan osana ryhmää. Ja se mun lapsen paras on se ryhmän paras. Idén med Hem och skola-dagen är att föräldrar och lärare och elever träffas och har det trevligt tillsammans. Man kan ordna kaffe tillsammans med lärarna och rektorn, man kan ordna talkom, man kan ordna spårningar. Huvudsaken är att man gör någonting trevligt i skolan. Det är viktigt för våra barn att de får uppleva att det är kiva att gå till skolan, att det är någonting som man kan se fram emot och också någonting som är okej för föräldrarna att få uppleva. I synnerhet när barnen blir äldre så blir det lätt på det sättet att våra barn lite vill hålla oss utanför, men erfarenheten visar att om föräldrarna också till högstadiebarn kommer till skolan så brukar också eleverna tycka att det är ganska trevligt. Kodin ja koulun päivä on yksi mahdollisuus viettää niitä hyviä yhteisiä kohtaamisen hetkiä. Totta kai koko kouluvuosi ja koko kouluarki on niitä kohtaamisia täynnä. Myös juuri silloin myös, kun meillä on niitä hyviä asioita jakaa. Kodin ja koulun päivä on hetki, jolloin meillä on myönteisten asioiden mahdollisuus jakaa, kiittää toisiamme, vahvistaa sitä luottamusta, mutta viettää myös hauskaa. Jokainen on kutsuttu ja se on se oleellinen viesti juuri kodin ja koulun päivässä.